En påse bönor med wasabi-smak. I själva verket innehöll den pregabalin, en drog som direkt bidragit till att flera hundra människor i Sverige de senaste åren dött av överdos. Det som gör tablettform så försåtligt är ju att det är betydligt lättare att ta en tablett, och det ses ju inte så grovt som att kanske till exempel injicera någonting. Pregabalinet har smugglats in från Kina till flygplatser i Malmö, Köpenhamn och Stockholm. Pregabalin är den verksamma substansen i läkemedlet Lyrica. Och kanske var det därför inte konstigt att smugglarna fyllde just tomma Lyrica-kapslar med sitt smuggelgods. Tabletterna gömdes sedan i vadderade kuvert och skickades iväg till beställare både i Sverige och utomlands. Jennifer har missbrukat Lyrica, och för en av hennes vänner höll på att gå riktigt illa. Hon poppade i sig en, men det tar ett tag innan det verkar. Så då tog hon två till. Sen ramlade hon baklänges och slog upp hela huvudet. Vi fick inte liv i henne förrän ambulansen kom. Sen hamnade hon i koma. Pregabalin narkotikaklassades sommaren 2018. Åren innan hade både missbruket blivit allt vanligare och tullens beslag ökat lavinartat. Från i princip ingenting till 181 kilo 2017. Och domen idag handlar om stora mängder, så mycket som 190 kilo. Här hittade vi ju införseln, här kunde vi hitta tillverkningen, vi kunde hitta fabriken, och vi kunde också konstatera och kunna kartlägga försäljningen och se de vinster man gjorde på det här, och på så sätt slut hela ligan. Fyra män dömdes av Malmö tingsrätt till upp till 8 års fängelse. Tillsammans är de också skyldiga staten nästan 9 miljoner kronor. Trots detta råder ingen brist på pregabalin enligt Jennifer. Jag kan gå till grannen och få det. Det kommer in hela tiden. Det är som tablettaskar här. Det är en drog som alla använder.